Bonjour tout le monde, vous qui nous suivez sur Kama Plus TV, vous qui avez cette habitude de nous suivre sur Kama Plus TV. Nous sommes ici au studio de Kama Plus TV. Nous avons reçu Henrique, un membre d'entrepreneur chez Forening. Il est en même temps membre de Viunga, une association qui collabore avec entrepreneurs chez Forening. Nous allons un peu nous entretenir avec Henrique, qui est une grande personnalité des Viunga ici à Yeti. Nous allons un peu parler en suédois parce que nous recevons un suédois. Welcome, Henrik, till Kama Plus TV Studio. Hej, Henrik. Hej, kul att få vara här. Det var länge sedan senast, så jag har förstått att det har gått framåt med TVn. Hur är det med dig idag? Jag mår bra, jag är lite förkyld. Jag har haft mycket att göra med andra föreningar. Så att därför har jag inte riktigt tänkt med i allt som händer hos er. Vad tycker du om Kama Plus TV-studion? Jag är väldigt imponerad och det är kul att ni har hittat en plats som verkligen passar för ert arbete. Och jag tror att det kommer bli väldigt, väldigt bra. Vad är entreprenörsförening? Entreprenörsföreningen är en förening inom Viunga som jag arbetar för. Och målet med föreningen är att skapa aktiviteter och skapa förståelse för samhället i Göteborg. Och det är fantastiskt spännande med de många olika nationaliteterna och flera språken. Och just nu så har de två projekt på gång. Ett musikevenemang som kommer äga rum i juni. Och även TV-kanalen där de diskuterar samhällsfrågor och liknande. Henrik, kan du säga något om Kama Plus TV? Kamma Plus TV är ett kulturprojekt i Göteborg som handlar om kulturer från många, många olika länder i världen. Och det pratas även flera språk i TV-kanalen. Och det är väldigt spännande tycker jag att initiativet har tagits från föreningen hos oss. Vi unga. Och vem som helst kan bli medlem i föreningen så länge du är engagerad och vill förändra samhället och berätta om din egen kultur. Och jag tycker verkligen att ni ska gå in på Kamma Plus TVs hemsida och följa den och se vad som händer och vad de pratar om. Och kontakta gärna föreningen om du är intresserad av att gå med. Och ta del av vad som händer och i samhället och olika kulturella frågor. Och något till Kama Plus TV-följare. Kammaplustv.com är deras hemsida. Man kan även följa entreprenörsförening på Facebook. Och jag tycker verkligen att ni som hör detta ska fortsätta följa och ta del av det fantastiska arbete som sker inom föreningen. Tack så mycket, Henrik. Ha det bra. Kama Plus TV, vi lova gott. Voilà, vous venez là de suivre Henrik qui a parlé un peu sur Kama Plus TV. Il a dit que Kama Plus TV, c'est un bon projet pour les jeunes de toutes les cultures, un carrefour de rencontres où tous les jeunes à travers le monde peuvent se rencontrer et parler de la culture, et parler de différentes cultures et parler de l'entrepreneuriat. Merci, je vous invite toujours à nous suivre sur www.kamaplistv. Vous ne serez pas déçus. Les sites de l'innovation. Ciao.